Där. Hej. Viktor Edman. Bill. Gymnasist första året. Milton Bäckman Gatarski, gymnasist första året. Magnus Blixt, Miltons gamla lärare i tvåan, trean eller vad det var. Eller en av lärarna. Så kan det bli här i livet. Det är rätt spännande. Det kanske kommer någon bild där, annars får jag improvisera, eller hur? Titta där. Wow. Det är lite mycket då. Jag ångrar mig lite. Men när vi på WeStream gör såna här livesändningar och sponsrar så passar vi på att prova lite nya grejer. Tänk så här. Går ett pipsvängen så är det ingen som har betalat för det i alla fall. Och så får vi testa nytt. Så vi kör nytt idag, det är att integrera Twitter i livesändningen. Så det ni twittrar, liksom mixar vi in live i sändningen. Och sen kör vi den här lite steadicam så vi kan gå runt med den här kameran och liksom köra livesändningen från den också. Lite coolt. Jag tänkte bara ta en kort, jag var på set 2012 för ett par veckor sedan, eller förra veckan. Körde en 45 minuter om varför jag håller på med avskolning. Och en liten del av det handlar om det här med gamification då. Jonas Lindroth heter han, va, Per? Jag är ju spelforskare och han är lite kritisk mot det där mycket av gamification, för det har vi haft länge. Och som ekonomidoktor så vet jag hur mycket gamification det är i vetenskapen. Va? Det är man blir doktorand, man blir doktor, man blir professor, man blir Nobelpristagare och det är badges och man får kransar och allt. Så det hela, det finns egentligen. Så att, men jag tycker det är viktigt att haka på det där nya ordet. Men vad jag vill föra in, som jag tyckte Les Sheldon gjorde när han pratade om experience points, som är en sån här succéhistoria som rör sig då, hur han med studenter i USA som var ganska trötta på det här med att lära sig saker. Han bara bytte ut betyg mot experience points och så var det helt plötsligt jättekul. Och det tycker jag är viktigt. Och då tänkte jag man kanske kan lära sig mer. Så för mig är gamification-spåret är mycket det här liksom, se hur tänker de, hur gör de, vad kan vi sno för idéer? Och en av dem där, vad är läget liksom, på era kompisar nu? Visst är det så här, om ni vill kolla vad era kompisar har för sig så kan ni kolla på Facebook eller Twitter eller deras blogg, eller hur? Man får egentligen reda på för mycket vad de håller på med. Och sen, vad håller ungarna på med nu då? På dagtid i skolan? Vet ni, ingenting. Det är rätt lustigt. Vad våra barn gör på dagtid i skolan? Ingenting, men att någon annan är och pinkar där och checkar en macka där och ut och går med hunden där, det får vi reda på hela tiden. Och sen har vi såna här skoldatasystem då som jag snöt in på. Det här är ett av dem. Som heter, kom den där ifrån? Det här är ett av dem som heter, men vad fasiken. Schoolsoft. Söker. Ja, nu är det svårt att se här tyvärr, men det här är grundfel. Min profil, den knapp där, den är uttryckt när den ska vara nedtryckt. Alltså sådana här små enkla, jag fattar inte om de vet vad de håller på med. Eller om det är någon som har barn här i Stockholms stadsskolor, Stockholms skolweb. Kanske inte har sett någon gång hur det är. Om man nu vill ha reda på vad någon annan... Jag vill skita i vad polarna gör just nu. Jag vill se vad mitt barn gör i skolan. Liksom, eller frånvaro eller individuella utvecklingsplaner. Ja, då ska man först logga in där till någon stor skolwebb och välja att man ska logga in som vårdnadshavare eller personal eller elev. Och sen ska man välja inloggningsmetod. Och så ska man välja inloggningsmetod där BankID. Och så ska man slå sitt BankID. Och så har det gått 10 minuter innan man ens kommer i närheten. Och så får man upp en sån här skylt och nu har jag börjat sudda lite för att det ska bli integritetskränkande här. Sen kan man då välja, alltså det är oerhört, om ni har någon som varit inne, man vet inte vad man ska trycka på. Man ska inte trycka på det här elevutveckling, dokument och ta del av. Där ska man inte trycka, utan man ska trycka på den här röda pricken där borta. Det är ju ganska självklart, eller hur? Och så får man upp ett dokument som ser ut så här. Nu har jag suddat det, men liksom, det går inte att få någon uppfattning om någonting i det där. Om man nu ska till exempel in och titta på elevens individuella utvecklingsplan. Kompis som heter Jonas Söderström som har skrivit en bok som heter Jävla skitsystem som handlar om det här, hur skitdåliga de här systemen är. Och då tänker jag så här. Om nu ungarna sitter framför en dator hela dagen ändå, vad gör de? Hur tänker de? För att få till det så att det blir så intressant och attraktivt. Och då tipsade Milton mig för några månader sedan, va? Om Todd Howard som är en av grundarna till Bethesda, ett företag som bland annat har tagit fram ett spel som heter Skyrim som är ganska nytt och aktuellt. Jag vet inte om någon har hört talas om det. Det är fantasy, gå omkring och döda drakar och lite krig och Games of Thrones inspirerat kan man lugnt påstå. Så att förhoppningsvis nu funkar ljudet. Vad jag upptäckte där på setmässan förra veckan var att det inte gick att köra direkt från PowerPoint. Så jag får gå ut här och så får jag köra filmen här istället. Det är bara 1,5 minut. So I drew this on
a guy's whiteboard. I have a lot of photos I send to people. I'll draw on the whiteboard, take a picture of my iPhone, and send it to him and go, that's what it's like. And I wanted to use the constellations from Arena. So like, so how's the skill system in Skyrim? Like, well, you're gonna look to the heavens. What does that mean? Well, about the skill tree. And so we iterated on lots of ways, how are we doing a skills menu looking to the heavens? And at the time we were using like the old Elder Scrolls burst signs, and they were gonna have perk trees. And this is just like, you know, it's really a list of numbers, but how can we make it entertaining or give it other meaning? And we went round and round. It's a very hard thing to crack. This is where we ended up. And what's interesting here is the perk trees are the skills themselves, not the original constellations. And the original constellations became the stones you find. So we're kind of drifting our way, like, hey, what feels right to us? Well, here's the original intent. How can we get that on the screen and to the player in the vibe that we want? Jag är så stressad nu och fokuserad, så jag glömde sätta sammanhanget. För er som inte spelar kanske jag ska förklara det. Vad det handlar om är hur ska man presentera för spelaren vad de kan, vad de är på väg, hur mycket liv de har, vilka vapen, alltså deras skills level, deras skicklighetsnivå. Hur ska man presentera den för spelaren? Det är det här inslaget handlar om. Lite långsökt jämförelse med det. Ja, tyvärr kan jag inte det. Jag maxade allt vad jag kunde säga. Ja, nu hittar jag en volymknapp till där. Ska se. And just how it moves became a big thing. And this is a good example of, as you're playing your game, you do find the things that the player's going to do a lot. So anything the player does a lot, regardless of what it is, I'm going to go to a menu and check my skills. Well, trick it out, man. Find a way to make that entertaining. Don't just assume that because they're going to do it a lot or it's simple that you shouldn't. So we spent a lot of time doing this and making it parallax and how you fly through the sky. It's probably one of the more successful examples of taking something that's a repetitive action and simple and making it something more. Alltså det här, bara den här detaljen att vi vill inte att det bara skulle ta reda på var man står någonstans, utan det ska vara en upplevelse. Det ska vara skönt, det ska vara cool, det ska vara läckert, det ska vara intressant att ta reda på, om man nu översätter lite grovt här, vad ens betyg är. Det där är jag ute efter liksom. Hur tänker de? Hur resonerar den kunskapen? Och sen kan man ju jämföra estetiken i det här med Stockholms Skolwebs individuella utvecklingsplaner. Det var allt jag hade, Per. Och ni andra. Tack så mycket.